Hej och välkomna, mitt namn är Sven Utling och idag ska jag prata om The Gunfighter, eller Hämndens timme som det heter på svenska. Det är en amerikansk western från 1950. Gregory Peck spelar Jimmy Ringo, den snabbaste duellisten i Vilda Västern. Filmen börjar med att han kommer till en stad, blir igenkänd av bartendern och därmed lockar till sig beundrare, men även unga män som vill utmana honom. Why don't you button up your britches and go home? How'd you like to try to make me, Mr. Ringo? Now listen, partner. I come in here minding my own business. Now how about letting me go out the same way? I want to know first what you meant by that remark you just passed. How come I gotta run into a squirt like you nearly every place I go these days? Ain't some of you fellas in charge of this donkey? I'm telling you, Mr. Ringo! Eddie don't mean no real harm, Mr. Ringo. Then let Eddie keep his big ugly nose out of my business if he don't want to get it slapped. Did you see that? Yes, sir. He drew first. Det enda han ville är att dra sig tillbaka med sin gamla flamma och deras son och leva ett lugnt liv på en farm. No. I want to get away from here, Peggy. I want to get out of this part of the country. See if we can't find us a little ranch, maybe. You and me and Jimmy. If only you'd thought of this before. Well, we can still do it, honey. I can go on out to California, or the Northwest, where they ain't never heard of me before. See if I couldn't find us a little place. Then you and Jimmy could pack up and come on out there later. Well, they would never know who we were. We could be safe out there the rest of our lives. Men hans ökändhet och rykte leder hela tiden till att fler och fler vill utmana honom. What do you mean sitting up here playing cards on a day like this? Looks like any other day to me. You mean you ain't heard? Heard what? You mean you ain't heard who is in town? You have to put your foot on my chair. We ain't heard anything. We ain't been out of here since Tuesday. Who is it? Jimmy Ringo. Jimmy Ringo? Uh-huh. Det är en väldigt effektiv och spännande film. Den byggs upp på ett fint sätt och man förstår verkligen Ringos frustration över hans livsval. Jimmy Ringo är en tragisk figur som bara längtar efter att få vara i fred. En rätt bra bild av dagens kändiskultur. How many hands has he got? Well, I never counted him to tell you the truth. Oh, he's got two hands, just like anybody else. And some of these days, somebody's gonna make a big name for himself by proving that's all he's got. A big name, right on his tombstone. Well, it's gotta come sooner or later, ain't it? You don't expect him to go on forever, do you? So far as I'm concerned, he can. Hey, do you reckon he's still up there yet? Now, wait a minute, Hunt. You're good, but maybe you ain't quite that good. How do you know I ain't? If you ain't, can I have your saddle? Det är en lugn och tillbakadragen westernfilm. Den utspelas mestadels på salonen där Ringo sitter och väntar. Gregory Peck var en gammal favorit för mig när jag var liten. Men han var faktiskt en rätt begränsad skådis. Och även om han funkar här så visar han upp lite av sin begränsade talang. Hiya, Jimmy. Mark. Oh, dear son of a gun. Hiya, partner. I'm fine, Jimmy. Are you joking? Nope. I'm the marshal here now. Well, I'll be darned. And these idle barroom loafers, are your deputies? Mm-hmm. For me? Mm-hmm. Then you won't be needing them. I ain't starting anything. You sure? Mark, that's the last thing I want. Trouble. All right, boys. I B-roller återfinner vi bland annat de två västernveteranerna Carl Malden och Millard Mitchell. Som helhet är den en stämningsfull och stundtals ganska gripande western. Betyget blir en 4. Om ni tyckte om videon så får ni gärna trycka på gilla-knappen och prenumerera gärna. Om ni inte tyckte om den så kan ni lika gärna prenumerera ändå. Jag menar, hur stor chans är det att jag skulle göra två videos ni inte tycker om?